Det är vackert. Jag får stå päls när jag lyssnar på det där. Ja. Vad har du för förhållande själv till att titta och lyssna på dig själv då? Jag tycker inte om att titta på mig själv. Jag önskar att jag inte hade så många speglar hemma. Nej, men det är inte så kul. Nej, men jag brukar inte direkt lyssna på mig själv om jag inte behöver det i rent studiesyfte. Nej. För jag har hört låtarna förut också. Så. Ja, så du är inte någon sån som är nostalgisk och sitter och lyssnar på det du har gjort genom åren? Nej, jag hatar nostalgi faktiskt. Jag vill gå framåt. För det är ju en hel del du har varit med i sen liksom, ja, Läden Undan, Cortex, Blue for Two, Fläskkvartetten och så solartist såklart. Men du, jag tror många med mig blev väldigt, väldigt glada när nyheten kom att du ska vara med Så mycket bättre. Mm. Behövde så mycket övertalning? Nej, det beror på, men det är lite, jag har lite svårt att röra mig så här, för jag är lite halvinvalid. Men det är alltid kul att träffa människor liksom. Mm. Och Magnus till exempel känner jag ju väldigt väl sen förut. Magnus Karlsson i Weeping Willows, ja. Mm. Ja. Men du, varför tackade du ja då? Var det någon sån här speciell anledning eller? Ja, det är för att träffa folk. Jag tänkte, för att liksom träffa kollegor. Det tycker jag alldeles för sällan som man får umgås liksom, med kollegor. Ja, Little Jinder som också är med, hon sa så här att inte för att dissa någon annan, men det kändes som att kvaliteten höjdes med 3 miljoner % när Freddy Wadling var med. Ja, jag vet inte om jag kan hålla med om det direkt, men det är ju snällt sagt. Det är det. Nu är det ju då, det är Jill Jonsson, det är Danny Saucedo, Lisa Ekdahl, Magnus Karlsson då som vi sa, och Tommy Nilsson och så Little Jinder och så du då. Är det någon speciell du känner redan nu? Du har sett att tända dig någon av deras låtar som du känner mer för sådär nu, redan i början? Ja, men Little Jinder var ju ganska så positivt inställd, så att det är ju en bra början liksom, om man säger. Ja. Ja. Det ska bli väldigt spännande att följa dig där, Freddy. Du, vi ska alldeles strax prata om nya plattan. Men först måste jag fråga lite grann hur du mår just nu. Du och din familj har ju varit med om en mycket, mycket tråkig historia. Huset brann till grunden och du skadade dig. Du hamnade på sjukhus. Du var nära att inte klara av det där faktiskt. Ja, det var lite varmkorv. Ja. Alltså, vad var det som hände egentligen? Ja, det brann. Jo. Jag kan inte säga mycket mer, för ja. Vi hade en öppen brasa, vi försökte jag liksom bli om lite skräp och så. Var det en sån här grej som, pang, kastade ut en massa gnister överallt. Och jag hann inte liksom fånga dem alla, om man säger. Nej. Så det tog hus i helsike. Så hela huset brann ner och det tyckte det kändes som jag förlorade hela identiteten liksom. Allting. Saker och minnen och allt möjligt såklart. Ja. Samlingar och sånt där och en och annan faktiskt lite värdefull sak. Så där. Det är hemskt. Ja, jag förstår det. Men det viktigaste var att du klarade dig i alla fall. Jag hade gärna varit kvar om det hade varit så. För att liksom, det var ju sen liksom, man står helt utan någonting. Men det finns en alltså låten som vi hörde alldeles precis, som jag tycker är så otroligt vacker, nu lyfter vi från marken, som du har skrivit, eller där Stina Nordenstam har skrivit texten. Oui. Det börjar så här, det kunde varit värre, det kan alltid bli värre, tänk på det. Det är ju en ganska hoppfull text tycker jag, men då känner jag ändå så här, ja. Är du en person som tänker så? Alltså, om man jag sätter jag är nog mer som andra låten här. Det är inte nog. På något sätt, liksom, det är glaset är halvtomt. Liksom. Mm. Så du är inte riktigt så hoppfull själv egentligen då? Nej, jag har sett för mycket för att veta att man inte ska vara... Det inte räknar med för mycket. Liksom. Nej. Dessutom så kan man vara rätt nöjd med det lilla också. Så här, om du vill. Mm. Men det är klart, det är alltid kul att rocka till det. Mm.
Men den här plattan då, som sist du var hos mig då, då gjorde du en platta med Bondlåtar. Det var ju magiskt det också. Men här är det mer en, ja, en Freddy-platta skulle jag vilja säga. Och du har jobbat då med Stina Nordenstam. Hon har skrivit text. Också en väldigt speciell konstnär får man säga. Ja. Som inte syns och hörs och verkar så mycket i det offentliga får man väl säga. Ja, hon är ett geni, anser jag. Hennes texter liksom, de, man kan ta dem i luften liksom, de blir ens egna liksom på något sätt. Så det har varit lätt att samarbeta helt enkelt? Det har varit lätt att göra hennes grejer, man säger så. Det har varit lätt att samarbeta med henne också faktiskt. Hon har ju hyllats mycket som artist själv också. Jag vet att en av hennes plattor har utsetts till den bästa svenska plattan som har gjorts faktiskt. Att, ja, hon är inte så men hon heller. Är jättebra. Och sen finns det ju andra spännande... Och så har vi Sebbe då, som har producerat. Ja, precis. Från Fläskkvartetten. Ja, från Fläskkvartetten. Och Sebastian Öberg som var med här den här morgonen också. Mm. Och sen så ger du dig på en Håkan Hellström-sång, Känn ingen sorg. Och Håkan och du var ju med när Håkan spelade på Ullevi också. Ja. Jag tror vi har lite bilder på det faktiskt. Det måste vi kolla på. Hur var det förresten? Roligt. Ja. Vad känner du för Håkan då? Han är jättekul. Han är så jävla snäll. Han är så för snäll. Ja, för snäll. Ja, han är jättesnäll i alla fall. Ja. Nu ska vi se om vi får bilderna. Där har vi... Ja, fantastiskt. Min kompis. Ja, Freddy, hur var det att stå inför ett fullsatt Ullevi då? Det var jättekul. Ja. Det var jätteroligt. Det var ju lite folk, men det är nästan lättare att spela för många människor än för några få faktiskt. Är det bara så att man hinner liksom inte titta dem i ögonen på något sätt då, eller? Ja, man kan ju göra ett försök. Det är ju roligt liksom, att det är en massa människor. Liksom. Ju fler desto roligare. Ja. Men hur förhåller du dig till offentligheten tänker jag? För att, jag menar, du har ju varit med sedan tidigt 80-tal och ännu längre egentligen. Och liksom, men det är väl egentligen med Fläskkvartetten som har nått ut till en större massa får man väl säga då kanske. Men nu när du kommer vara med Så mycket bättre, det kommer ju bli en helt annan publik som kommer att upptäcka dig och så, som kommer se dig. Hur förhåller du dig till den grejen? Jag har alltid jobbat lite, så här, lite vid sidan om också. Så här, jag har alltid haft en massa sidogrejer för mig. Så, här, så att jag har gjort mycket annat också. Som Dowland musik och gjort lite grejer för tyska Deutsche Rundfunk och sådana saker. Ja. Så att man är... För det, man lär ju sig på det liksom också. Så här, man, och det är viktigt. Viktigt att inte stanna till liksom. Nej. Tror att man är klar med någonting för det man aldrig... Nej, du är inte nostalgisk, du tittar framåt. Nej. Istället. Nej, jag gillar inte nostalgi. Vi måste ju titta på några av dina fina konstverk också som du har gjort och som är faktiskt med här i bukleten till CD:n. Här har vi favoriten. Ja, jag gillar den. Det är fantastisk. Men liksom, ta upp, gör det liksom. No. Till och med robotar känslor. That's robot revolution for you. Ja. Ja, det är kul. För du har ju en konstutställning just nu också. Ja. På Gothia Towers i Göteborg. Mm. Men du, tänker du nu då? Du har konstutställning, det är skiva, det är Så mycket bättre som kommer och du ska göra en del spelningar. Jag vet att du har en del fysiska åkommor med rygg och annat och sådär. Är du inte rädd för att du inte ska åka med det helt enkelt? Jag är inte rädd för det, utan händer det så händer det. Liksom. Men vadå, jag tror inte man kan inte ta koll på viljan att göra saker. Liksom. Nej. Så nej. Det, jag tror att så länge det finns något liv igen så tror jag att man gör någonting i alla fall. Jag håller på dig. Jag är väldigt glad att du har varit med oss den här morgonen. Stort tack lycka till med skiva, med allt möjligt. Då. Det ska bli en fröjd att se dig. Ett nytt porträtt. Ja, men alltså, ja. Alltså, nu hinner vi inte, men du får gärna skicka det till mig. Jesper som robot kanske, eller något sånt där. Ja, varför inte? Varför inte, Freddy? Bender Jesper. Bender Jesper, ja, det är bra. Sköt om dig. Tack så mycket. Kul att träffa dig igen.